Så hej allihopa och välkomna till ännu en ny vlogg här på kanalen. Och vi är hemma hos min morfar och jag har varit här och börjat många vloggar. I vilket fall så har jag glömt min mikrofon till den här kameran. Så jag får spela in ljudet nu på mobilen. Men det ska vi fixa senare. Och jag glömde även min, vad heter det, motorvlogg-mick. Eller jag har liksom gjort det av mina hörlurar har jag gjort en mick. Så att de glömde jag hemma också, för jag har kört moppen hit. Och nu funkar moppen igen. Jag fixade lite med förgasaren. Så att nu funkar den. Och det var, alltså jag vet inte riktigt. Det är någonting med luftintaget som är lite konstigt. Så att den startar när man sprutar in lite startgas. Så att då kör den. Men annars är det lite konstigt. Så jag vet inte riktigt vad problemet är. Eller kan vara. Men i vilket fall så det är typ en timme att åka hit. Så långt har det att åka hit med moppen i vilket fall. Men här ute står den, där uppe. Okej, så att den är ju riktigt jäkla fräsch nu. Men jag har tagit av förgasaren, jag har typ tvättat allting. Sen satte jag tillbaka det och sen funkade det igen. Men jag vet inte riktigt varför den inte liksom startar. För ibland när den har stått ett tag, då startar den inte. Och det måste vi fixa på något sätt. Men i vilket fall, min lösning just nu at the moment är bara att spruta in lite startgas. Och då startar den fin. Men ja, jag vet inte. Vi får se över det där. Ljudkvaliteten, men vi drog ett litet pitstopp hemma hos min farmor när vi var på väg hem, så nu har vi ätit lunch här ute så att vi ska nog fortsätta åka hemåt. Men vi ska nog möta upp med David också. Han ville göra någonting i det strålande fina solvädret. Så att det kommer hända. Och det kommer vara jävligt nice. Alltså kolla på det här vädret, alltså. Det är ju skitbra. David alldeles strax, typ nu, jag vet inte, han är utanför. Jag parkerar moppen och just nu har jag den, eftersom att jag förklarade typ inte förra veckan, men jag vet inte. Jag tror att jag förklarade i vilket fall. Jag kan inte ha den i garaget längre, för att de har flyttat. Och visst, jag kan ju knacka på som en jävla idiot och bara, tjena, kan jag ha min moppe i ett garage? Det är jättekonstigt. Så att jag har nu mitt cykelrum just nu med så här jävla grej över den, typ såhär plastgrejer över den, såhär skynke skit, för att ingen jävel, ingen granne ska liksom bara, ja nu ska jag jobba hans moppe. Nej, men eller någonting sånt. Men jag ska nog flytta ut den, för att de har satt en lapp på den för en vecka sedan som sa bara, du måste flytta ut moppen. Och då satte jag till en lapp till lappen på lappen och sa, jag flyttar den inom en vecka. Och den veckan har gått från och med idag. Vilket är den. Så att jag har ingen annan plats att ställa på, för att jag har beställt lås. Jag har beställt så här kätting och sen så här skivbromslås. Och sen ska jag ställa den liksom utanför på typ vår innergård, jag vet inte, någonstans där ska jag ställa den. Så det kommer nog bli bra. Jag ska låsa fast den riktigt jävla rejält, så ingen jävla tjuv tar nu. Alltså den är ju läcker, men den är dock inte så dyr. Den kostade inte så mycket, så att jag tror inte det är någon prio ett för någon tjuv att just ta den. Men bättre att vara säker än att den blir snodd. Så, vad jävlar ska man klädd ut då? Nice! Välkommen, välkommen! Fan, det är ju jävligt varmt idag alltså.
Hur många grader? Det var typ 14 grader stod det. Det är ju lowkey sommarvärme alltså. Jag låg ju där vid den här jävla kullen. Där i mellanhusen. Mellan? Vadå? Det är som en liten kulle där. Och då låg jag där. Var det hemma hos dig? Nej, där i mellanhusen där Fred bor. Jaha, okej. Okay. Ja, där uppe i parken. Ja, ja. Där låg jag. Jag måste lyssna på en podd. Har du legat där länge? Det här var ju Lorentz. Har du legat där länge? Jag vet inte, typ en halvtimme kanske. Ja, sen gör det inte. Var är du ses här? Jag öppnar inte. Va? Åh! Cesar! Fan. Slå sönder hans fönster. Ni som är nykomliga viewers, nu kommer han fan jävlar spännande. Åh, oh, där är han! Kolla grabben, wow! Ni går tillbaka på min kanal och kolla in brända bilar. Eller jag kan lägga en länk där uppe. Kolla in den och sen får ni se fan Cesars jävla house tour, sjuka house tour. Den är lit. Det är en av mina favoritvloggar faktiskt. Fan, kom Cesar. Hoppla! Jävlar, nu ska vi på äventyr, grabbar. Jag vet. Okej, ni alla vet att vi ofta drar till Netto, vår favoritbutik, när vi ska gå dra till standardtaket. Snälla, sponsra oss. De har renoverat Netto. Så nu ska vi göra så här first impression om hur vi känner oss. Du måste skriva för lite sponsring. Exakt. Oj, jävlar, här är ju fan. De har bara byggt lite. De har ju bara bytt plats på hyllorna. Ja, det är fan sant. De har ju fått in lite nya. Ja, exakt. De har ju grönsakerna, de brukar alltid vara mugga. Men det är typ som Lidl nu. Åh, jävlar. Där hade de inte förut. Just det var här de var. Men de har fem för, fast det är typ slut nu. De har ju typ ingen. Vi går till typ drickhyllan, jag är fan törstig. Här ser du. Här då. En skidryck 12-13 kronor. Nej, hur ska jag? Är du dum eller fan? Fast Red Bull är fan. Det är shit, mannen. Fast nu är vi exakt lite mer eko. Men fy fan, va? Det är alltså inte nog med att de tar en Red Bull. Fan. Nej. Exakt. Ta en Amper, för fan. Vad man. Amper, om du ser det här. Sponsrar mig. Boysen här uppe på taket och chilla galet och vi har våra fan stackat upp med fan peanuts och det är fan Red Bull och fan Cesar har satt med lite Supreme sticker också. Inte äkta dock. Fuck you. Ja, men det är jävligt nice i fall. Livet leker. Vi har precis käkat och jag tänkte avsluta vloggen här. Jag tänkte bara säga att jag tror att det kommer lite motorvloggvideos. För jag, eller vi kan rösta om här en gång till. Om ni vill ha motorvloggar, skriv det här uppe. Det kommer ingenting där uppe, vad nej, menar du? Det är visst någonting där uppe. Nej. Där uppe är det lite grej. Du ljuger, jag säger ingenting. Ja, i vilket fall, gå och rösta där. Men de här vloggarna kommer såklart inte sluta eller någonting sånt. Men vi ses nästa vecka. Ha det bäst. Puss och kram. Ses här! Ja. Säg hej då! Hej då, vloggen! Hej då!